Hej, här kommer en liten introduktion till hur man lär sig saker. Och för att illustrera min poäng så ska vi börja med att titta på en film från i morse när jag tränar. Så såg det ut när jag tränade i morse. Var det någon som blev starkare av att titta på när jag tränade? Nej, det var det antagligen inte. Och på ungefär samma sätt så är det ingen som blir bättre på att programmera eller jobba med databaser eller vad det nu är man vill lära sig genom att bara titta på föreläsningar. Man måste nämligen jobba med det själv också. Precis som man måste träna själv för att bli starkare. Räcker det att läsa en bok då? Blir man stark av att läsa den här boken? Nej, det blir man inte heller. För man måste träna. Det räcker inte att bara läsa en bok. Och samma sak med programmering eller databaser eller vad det nu är man ska lära sig för någonting. Det räcker inte att bara läsa boken. Det räcker inte att bara titta på föreläsningar eller lyssna på föreläsningar. Utan man måste jobba med det själv. Man måste sitta och skriva program. Man måste skriva SQL-frågor i databasen. Skapa tabeller. Eller vad det nu är man ska göra för någonting. Träna själv.